Var har vi kommit med, Kiss? Till ett fantastiskt nybyggt hus. Vi sa ju det i förra avsnittet att vi skulle kolla in ett riktigt häftigt hus. Jag tror det är smart också att träffa folk som har byggt hus. Vi har inte varit här innan och vi har faktiskt inte sett bilder heller. Nej. Men så här, första blicken på det så blir det väldigt mycket lite som vi har tänkt det också. Ja, absolut. Förutom att jag sa ju först att hela huset är ju betong. Ja. Och det är ju så fint. Ja. Alltså det är nästan så att jag vill göra det. Men det kan vi inte göra det. Men jag hade velat det. Mickis, Ja. vad tycker du om golvet då? Ja, eller det här har jag sagt. Ser du? Nu börjar du ändra dig lite. Ja, faktiskt. Ja, för det är bara så här klinkers, alltså det är det jag vill ha. Ja. Och alla är typ så här, det är för mycket utomlands. Och även som de ska bygga samma golv inne och ut. Precis som jag ville. Vi ska få 3 bra lärdomar att ta med oss från det här huset av de som har byggt det. Exakt, och det tror jag är mycket värt. Ja. Och jag tyckte de 3 nu när vi ändå har hört dem. Ja, vi har fått en genomgång på huset redan. Exakt, vi har men vi redan ska kört gå igenom dem för er. Ja, och det är så bra faktiskt, jag håller med om dem. Märker du en sak med det här golvet? Men det är inte... Det är varmt. Ja, det är varmt. Det är golvvärme och det skulle vi också ha. Ja, och det är klart att man kan det blir inte kallt då. Nej. Alltså jag fattar inte så här, jag tycker lätt att vi ska ha det här. Nej, men hör du inte en grej? Att det ekar eller? Det ekar lite. Ja, men det gör det ju. Men då kan man ha Matta. Ja. Man kan ha fler saker också. fler saker. Det kommer vi säkert gå in Fler på absorbenter av... Du styrde in det här till något som du vill prata om sen. Det ska vi prata om sen. Senare avsnitt. Senare avsnitt. Hej på er! Det är ju så spännande att få komma hit och bara se vad ni har gjort liksom. Ni har ju hållit på med det här huset ett tag nu. Ja, det har vi ju gjort. Jag har ju tagit ett par år. Jag köpte tomten för kanske 2,5 år sedan. Ursäkta. Leksakerna. Ja, det är de enda leksakerna vi har nu här ju. Ja. Ja, vi har varit på i 2,5 år tror jag. Jag flyttade in för några månader sedan. Men galet kul och spännande projekt. Ja. Ganska motigt också mellanåt. De säger det. Är det vägen mot en skilsmässa? Ja, det kan det ju lätt vara. Ja, det är inte samma man som du började bygga med. Jo, och det är faktiskt samma man som vi bygger det andra. Jag är fortfarande här. Ja, det är helt sjukt. Och det här är faktiskt andra huset vi bygger. Ja. Så att det är helt otroligt. Första anblicken när vi kom in här, alltså det är ju en sån fantastiskt stora fönsterpartier som släpper in så mycket ljus och Micke såg en sak direkt som hon har sagt till mig och det är med färgen. Att man har samma färg på taket som på väggarna. Jag har fått så mycket tips om det. Alltså folk som tittar och tycker att det är så här, att man ska ha det. Jag har liksom inte tänkt på det, för det var ju när vi pratade färg så sa jag så här, ja men vitt. Alltså i taket, som vanligt. Alltså hur gör man annars? Men det här är faktiskt riktigt fint. Ja, men det var ett av våra första såna här statements eller som vi bestämde oss för. Nej, men det ska vara samma. Sen var det lite svårt att välja kanske nyanser, men då gick jag till en människa som var jättebra på det här och som sa en färgkod bara direkt och sen så såg jag väl på sakerna en gång och så nej men det är ju den färgkoden. Så den har vi kört på allt och det är ju verkligen min absolut hetaste rekommendation till er. Det är ju att har ni hittat en färg? Kom ihåg. Men vad sa du att det hette? Så mono... Ja, men vi har ju Monochoice. ett eget litet koncept då, som vi kallar för Monochoice. Och det... Ja, vi gick igång jättemycket på det. Ja. Monochoice. Vad är Monochoice då? Ja, men det betyder att vi har bestämt oss för 1502i som den här färgen heter. Vi har bestämt oss för den här. Det är den här. Är det någon sån här
inte kalksten men keramik. Så har vi valt den. Och sen har vi valt ett träslag då, valnöt som man kan säga. Ja. Så att when in doubt, liksom när vi tvekar på någonting eller vad ska jag fundera, då är det något av de här 3 som gäller. Ja. Alltså det är klockrent. Det blir så mycket enklare. Det är alltså jag gick igång väldigt hårt på det. Ja, men det är jättebra. Blir det ju liksom snygg harmoni och sen blir besluten så mycket enklare för man blir trött att ta beslut. De säger att det är 3000 val när du ska bygga hus. Och då är det säkert men nu drar ju ner det så mycket. Det blir... Och då kan du foka på andra saker. Så det är två bra grejer. Ja. Vill du ha några mer tips då? Ja, vi vill ha alla tips du kan ha. Men ta de viktigaste först. Ja, men monochoice är ju absolut det. Och sen så har vi också en som vi faktiskt också har varit överens om. Det är att vi kör 80-20-regeln. Ja, det 80-20. Jo, men alltså att man bestämmer sig för att om det här blir 80% bra av den dröm man hade från början, då är vi nöjda. Ja. För om man alltid ska gå på 100%, att det ska vara 100% perfekt alla saker, då kommer ni inte bo tillsammans i detta fina hus. Men då måste vi dra upp det från 5 till 50. Exakt, där vi var innan. Okej, vi måste bli mer noggranna. Då är det helt safe. Men den här 80-20-regeln tycker jag också är ganska bra att liksom ha med sig, eller hur? Det gillar alla också. Ja. Han gillar golvvärme, tror jag. Ja, nice. Peter brann för det här golvet, jag brann inte lika mycket. Men nu gjorde han det och då har han stått på sig och nu tycker jag att det ändå blir bra. Så jag glad att han gjorde det. Så ta bara de fighter som du verkligen vill vinna. Då är det den fighten. Jag tar den nu. Du tar den. Sen ett tips till som kanske, om du har fått det där då kanske Jens ska få ett tips. För du var inne på det, jag hörde det när du pratade runt här. Och då tror jag att det som Peter då har drivit hårt, det är det här att faktiskt tänka på underhållet. Man ska inte förväxla underhåll med underhållning. Men underhåll, att man liksom tänker på att det ska vara ganska underhållsfritt om man vill göra andra saker i livet. Vi har ju en sån här mantra, KISS. Keep it simple, stupid. Alltså, och då... Jag har det. Jag pratar ibland och så lyssnar inte du. Men det är ganska enkelt och det är ju både monochoice, KISS, och så är det att underhålla, alltså allt underhåll. Att det ska vara så enkelt att sköta allting. Det är därför vi tyckte också swimspot var liksom det klockrena för oss. Self-cleaning. Men det är 3 grejer. Ja, men det är ett riktigt bra tips. Och sen tycker jag, ni har gjort väldigt mycket spännande i det här huset. Till exempel den här trappan. Den är ju beställd ifrån Kina. Den har vi köpt i Kina. Det är så intressant. Både att våga göra det och att det blir ju så bra i slutändan. Det var ju knappt att vi vågade, men vi gjorde det till slut ändå. Så man får ju... No risk, no reward. Ja, exakt. Ibland får man chansa lite grann. Och om man då har sin 80-20-regel så kan man ju få in den. Faktiskt. Om det inte blir 100% bra. Vad är det bästa med huset nu då? När ni har flyttat in. Nu har ni inte bott här jättelänge, men ni har ändå bott inne lite grann och ni håller på här nere med Attefalls och poolen håller på att byggas. Jag ska inte säga tomten, men det är, för oss är ju de stora fönstren, ljuset och vattnet och den här ytan när vi är liksom, alla är här nere tillsammans, hela familjen. Och det här stora köket, att alla kan vara laga samtidigt. Ja, det känns som att ni har tänkt lite lika som vi också har tänkt med. Att det är köket, det händer grejer och man vill ha de här sällskapsytorna och man vill kunna umgås på ett naturligt. Flödet ska gå bra genom de här sällskapsytorna. Men just att huset funkar både för vardags och för fest. Ja, precis. Det här är inte dumt, Mickis. Kan man öppna? Nej, men den ska ju vara det. Den ska ju vara använd. Det är inga konstigheter. Ja, det ska användas. Stort tack. Ska vi gå och kika runt lite till och titta på lite detaljer? En grej som jag tycker är väldigt fint, eller som jag gillar, det är de här dörrarna som går ända upp i köket. Nej, men det ser liksom lite maffigt ut. Ja, vad liten du ser ut. Ja, exakt. Det är jättecoolt. Jag tycker att vi borde typ satsa på det också.
Sen är det platsbyggt kök också, vilket jag gillade väldigt mycket. Ja, det är också väldigt nöjda med. Riktigt fint. Jag kikar ner i en låda. Jaha. Det här är skittråkigt också. Ja. Fan, jag har ingenting fint i någon låda. Men om man säger att lådorna, det känns väldigt bra byggt liksom. Ja, det är fint. Ja. De känns liksom lite rejäla. Ja, det är här är ju... Ja, det här är ju nice. Ja, så tycker jag att de är lite fina med att det ändå är tätt igen. Trä liksom. Jag vet. Var kommer de komma in och filma? Överallt. Vi ska kika överallt. Så bara trycker man ju in grejer liksom. Nu går vi upp i walk-in-closeten och kollar. Ja, precis. Alltså den här trappen är ju riktigt ball. Och så ser man rakt upp i himlen. Och de berättade lite att konstruktören hade inte blivit sådär jätteimpad över den lösningen. Men det blir väldigt bra. Här Mickis, jag tänker att det här har jag försökt få fram jättemycket, men att man har dörrkarmar och trädörrar. Jag tycker det är så jäkla... Ja, men så här, om vi säger så här. Jag har inte varit så hypad på det på grund av att vi har haft trägolv. Då tycker jag att det blir för mycket trä. Jag tycker att det blir liksom, det är så mycket trä så det blir så mörkt och jag gillar inte det. Har vi sånt här golv, och jag hade tänkt i beige, inte i grotta. Grotta är jättefint men passar mer oss med beige. Ja. Lite mer sandigt. Det var lite det mer, vi hade ju sandigt som... Ja, men jag tänker typ så här Marrakesh. Alltså du vet, lite sådär är jag, förutom färgerna. Utan jag vill ha liksom beige, sand. Ja. Och då passar det ju verkligen med att ha trä. För det är lite det jag vill ha. Typ om vi ska ha de här trevalen, då är det ju typ trä, sand och liksom lite... Ja, jag vet inte mer. Men allt faller. Eller? Stiger vi bara på här i sovrum och allting. Men alltså att detaljerna går igenom. Alltså den här valnöten som de har valt. Ja, men det är det jag menar som hon sa där med tre. Det är typ det bästa tipset alltså vi någonsin har fått, tror jag. Att bara välja så här, för att det har jag ju tänkt lite innan med golv och allting, att vi ska, man vill gärna ha samma. Det ska vara en röd tråd i hela huset. För oss är det viktigt att allt hänger ihop. Och jag tycker det blir så snyggt. En så snygg helhet. Allting blir lättare, tror jag. Ja, lättare och snyggare. Alltså, jäklar. Den här utsikten. Alltså, den är brutal. Det är brutalt, Mickis. Nu är alla ledsen där nere. Ja, nu måste vi dra. Häng med upp här nu, barnen. Kolla, ska de kolla Zero idag? Ja, men det här är ju fantastiskt. En takterrass och ha den här utsikten liksom. Herregud vad härligt. Alltså det här är sån lyx. Ja, det här är lyx. Det här hade jag också velat ha, men nu ska vi inte ha det för vi har ju solceller och sen bygger vi så pass. Vi lägger så mycket krut på altanen där ute ändå så, och vi får sol där. Vad tyckte ni? Ja, spännande. Ja, men lite så. Och speciellt då om det här monochoice, att man ska välja så lite materialval som möjligt. Ja, och bara jobba genomgående med det. Jag tycker det är skitsmart. Ja. Och 80-20 var också ett väldigt bra tips också. För det där är så här, jag vill inte heller nörda ner mig i detaljer. För mycket. så Alltså att, då blir man ju bara trött på det. Sitta och skruva på små saker liksom. Nej. Och nu har Mickes valt golv tydligen. Vad tycker ni om det? Ja, det kan ni också säga. Ja, jag vet ju att många som bor i Sverige då, för det är inte så vanligt att man kör liksom helt genomgående typ klinkers. Men jag har varit peppad på det sen start. Så jag hoppas att ni tycker att det låter som... Jag tror att det är lite nytänk. Varför ska det bara vara trä? Alltså... Varför kan man inte bara köra klinkers? Jag tycker det är nice. De gör det jättemycket utomlands, antagligen för kanske att det är varmt också, men... Vi låter er bestämma. Ja, kör på. Nu ska vi gå och käka lite hamburgare och så får ni ha en riktigt bra vecka och helg sen. Och så får ni ha det bra nästa vecka också tills vi ses nästa gång. Ja. Ha det gött! Hej då! Hej då!